Ett legendariskt busfrö på Södershöjder, Anderssonskans Kalle. Med många kära, kända ansikten. Nu ska det bli andra bullar av. Ja, en till. Nu! Om någon lyckas få snurr på tillvaron så är det Anderssonskans Kalle. Kommer i kanal 1, julafton. Kör inte omkull nu, det är halt på sjön. Morsning! Strax ett möte med Gunnar Ekelövs lyrik. Men först en presentation av en inspelning som pågår på dramaavdelningen här på kanal 1. Den här filmen handlar då om en försvarsminister som heter Sven Sedevall, som spelas av Christer Henriksson. Skulle du acceptera att bli statsminister om du blir aktuell? Ja, om du blir aktuell så ska jag svara på det. Vad gör du med handlingen? Det gör jag. Vi ser inte riktigt vad som händer där borta. Utan på era reaktioner så ska vi i en sekund uppfatta det som ett attentat. Att man kanske har stuckit en kniv eller någonting i honom. Så att när vi märker att det här lilla tumultet uppstår... Förlåt mig, det var inte min mening. Absolut inte, förlåt. Får jag hjälpa till? Gör det, gör ingenting, inte torkar. Ska jag ha fram en nyckel? Nej, det hinner. Det kan vara sådana. Man kan nog säga att detta är lite något nytt i svensk tv-dramatik. Därför att dels är den oerhört, alltså en väldigt romantisk film. Det är en kärlekshistoria. Sen är den också mycket spännande. Och dessutom kolossalt grymt, alltså ut. Så att jag i alla fall har sett en film som kombinerar dem. Det som är viktigt här, va, det är att det hela tiden handlar om personer. Alltså att det är skildringar av olika människor och hur de drabbas av den här historien. Här finns hela tiden en konsekvens av allt som händer, va? Som är psykologiskt, alltså hur det drabbar alla inblandade, samtidigt som det har spänning. Ja, grunda! Under valet så handlar det om att göra ett hederligt arbete efter bästa förmåga. Inte bara vinna väljare, utan även förvalta det förtroende man fått av sina väljare. Den inställningen har jag alltid haft som politiker. Och jag är säker på att jag delar den med alla här. Tack ska ni ha. Gunnar Ekelöf och hans lyrik kommer att presenteras här i kanal 1 i 4 filmer av Tone Bengtsson. Den första som vi nu visar är en berättelse kring temat minnen och drömmar. Den värld som finns inom varje människa.